shawarbi och burek som tillagas i ett rum där du behöver en kod på väggen för att komma in. Alltså då vet man att då är det hemligt recept. Urdanin burek haus, shawabat matamira na gjithsedi. I avanturu htela bi sa mnom uprovot ludi, ali ja te ne... Välkomna ska ni vara till en ny video på kanalen. Idag så befinner vi oss återigen i Malmö och vi är på jakt efter Malmös bästa shawarbi. Shawarbi eller shawarbi, jag vet inte vad det heter, men shawarbi, det är riktigt. Eller shawarbi. Men jag har hört så många olika uttalanden, men vi ska ta reda på vad det heter. Och det här är faktiskt en av mina favoritvideos också. Du lagade ju shawarbi en gång och det var faktiskt gott för att det var första gången. Det måste jag hålla med om. Ja, och jag tänker att jag ska laga det igen. Alltså med kajmak och sen är det Ivar. Det gjorde det. Och lite grönsaker. Så blev det perfekt. Ja, då står vi utanför första stället. Väst, grill, kött och grill. Alltså det luktar väldigt, väldigt gott måste jag säga. Man känner lukten ända ut till gatan. Och shawarbin ser väldigt god ut på de där bilderna där som vi kan se. Det är lite kö nu så vi ska stå i kön och vänta lite. Och sen ska vi beställa 2 stycken shawarbirullar. Tjena, jag ska ha 2 stycken shawarbi i bröd. Ja, absolut. Och, vill du ha dricka? Ja, vad har ni ayran? Ja. Ta 2 ayran. Ja. Vilken är det ni rekommenderar? Shawarbi bröd eller vilken är det vi ska ta tycker du? Det är shawarbi och fläska. Det är samma sort som alla har chefen kommer. Ja. Ja. Och chefen också. Ja. Hej. Hallå, hallå. Hej. Så. Toffan. Okej, då är vi lite bakom kulisserna nu. Jag står här med Shadi och han ska visa mig hur brödet och shawarbin tillagas eller hur det liksom gör, hur man gör köttet, hur man gör brödet, så han ska visa oss runt lite av. Så vart gör man brödet någonstans? Vi gör allt själva här. Allt själv? Från grunden. Ja. Så vi bakar bröd själv, vi gör köttet själv. Ja. Och sen vi grillar köttet själv också. Ja, men vart är den där någonstans? Här har vi, nu de är snart klara, så är de under jäsning. Jävlar. De ska jäsa lite. Det luktar som deg här. Ja, och sen 10 minuter till så ska de in i ugnen och de ska bakas. Och sen har vi köttet som vi har själva här också. Kött? Är det sånt slakteri här? Ja. Ah. Vi har en köttbutik så har vi importerar kött själva. Ja. Som sagt, vi gör allt från grunden. Ja, ja. Så det här köttet strimlas ja. Till köttfärs. Ja. Här ser man då. Det är då det här. Det är maestro till shawarbi. Så det är så här man gör shawarbi från det här köttet allt? Ja. Ah. Är det med alla kryddor på? Den är färdig kryddad. Ja. Den är ja, för jag tänkte jag kände den shawarbi-lukten. Så det... Ja. Du ska fånga, inte jag. Den som du alltid sjunger, den är fin. Ja. Du brukar sjunga alltid? Ja, hela tiden. Okej, så det ryktas som att Rojdi här, han som fixar shawarbin, han kan sjunga väldigt fint. Får man höra en låt? Nej. Ja. Nu. Ja, jag får höra, om det går bra såklart. Jag vet inte vilken... Ta din favorit. Htela bi flert i avanturu, htela bi sa mnom uprovot ludi, ali ja te neću za tako malo, izvini nisu isti svi ljudi, ali ja te neću. Dobre. Aj, alltså det där var dobre. Riktigt fint, alltså det jag vet inte vad jag ska säga. Du hör innan serbisk musik? Faktiskt inte det första gången. Första gången. Det var väldigt bra. Han är Rome Shaban Šaulić, han är död. Han är innan king till serbisk musik. Jaha, så det var en sorglig låt? Ja. Ah, okej. Okay. Ja, det lät lite sorgligt faktiskt. Han är jättepopulär innan. Ah. Man blev väldigt fint bemött här. Med oj. Allting. Vilken en till? jag måste koncentrera på min jobb. Ja. We'll be right back.
Tack så mycket. Den andra? Vi kör samma på den. Alltså ser ni det här? Du vet, det är brödet. Det var det de tillagade innan. Alltså det är så, kolla så mjukt det. Och det luktar väldigt gott och det är helt krispigt och färskt och mjukt. Så, då har vi kebabin här. Vi var med där bakom kulisserna i köket. Det är liksom helt nybakat bröd. Ser ni hur krispigt och oljigt det är? Och sen så, det man kan se här är att det är banjaluka cevapi. Och det är formen, av det har jag faktiskt fått lära mig, att formen, om det är det fyrkantigt så är det banjaluka. Och banjaluka är ju ett ställe i Bosnien. Ja, de gör ju allting själva så förväntningarna är jättestora. Och ni har tipsat om det här stället så många gånger så att aldrig testat det här stället, så vi kör. Alltså, det här brödet är jättegott och cevapin också med brödet speciellt. Det är så här, ni gillar att det är lite oljigt. De har stekt det på stekpannan. Vi fick en hel introduktion av Turbomom här. Cevapin från något speciellt ställe i Bosnien. Alltså brödet, ni såg ju när de tillagade. Jag ska inte snacka för mycket, jag ska ta den största tugan nu. Hade du ätit frukost idag förresten? Var du så hungrig? Lugna dig. Chilla, vi ska äta på tre ställen till. Ursäkta mitt matutbrott där. Jag var tvungen att ta några tuggor där. Alltså, det här var riktigt, riktigt gott. Jag älskar kombinationen och allting. Jag är säkert kladdig runt munnen, men... Ta så väl. Det var riktigt gott. Alltså, det var så... Det går inte att beskriva det. Alltså, det var allting tillsammans. Det blev så gott. Vi har sallad, vi har lök, vi har chilipulver, cevapi, vitlöks... Nej, inte vitlöks. Vad heter den där? Kajmak. Allting, det smakar så fint. Och brödet, det lagrades ju också typ för 10 minuter sedan. Och köttet gjordes också för typ 10 minuter sedan. Så fantastiskt gott. Okej, så till cevapin här så dricker man kokta. Det är Balkanfolkets Coca-Cola. Många tycker om den här mer än cola. Den heter kokta. Den är väldigt... Det var den vi drack på när vi var på Balkanetna. Kommer du ihåg det? Det var jättegott där. Okej. Det är svårt att beskriva lukten, men det känns lite karamellaktigt. Alltså helt ärligt, den här drickan, jag hade på riktigt kunnat föredra den här för en cola. Jag förstår vad många Balkanfolk menar med att kokta, liksom, det är grejer liksom. This is the shit. Jag ska käka lite till, så ses vi på nästa ställe. Okej, då står vi utanför nästa ställe, cevapimästarna. Så vi var ju nu på, vad var det, Västgrillen. Och alltså helt ärligt, det blev väldigt svårt att toppa det där stället. Men man vet ju aldrig, så häng med så testar vi det här cevapi. Jag skulle vilja ha 2 cevapi i bröd. Allting på. Allt på. Precis såg ni cevapi här, alltså jag har svettats väldigt mycket nu. Men vi ska gå till skuggan där under trädet. Och så ska jag smaka, vi ska smaka dessa cevapin här. Väldigt varmt, så nu kör vi. Det går inte att käka mat när solen skiner så starkt. Man blir helt genomsvettig. Har vi cevapin här. Nu fläktar det väldigt skönt här. Sitter i skuggan, eller står i skuggan. Oj, kolla här. Ser ni den chilin där? Jävlar. Här har vi runda cevapin, så är de originala. Väldigt saftig cevapi. Brödet är grillat men faktiskt inte lika mjuk som på andra stället. Kolla här. Så här ser den ut inuti. Och ja, ni ser ju där massa kryddor och sånt. Stark krydda. Vi tar ett smakprov nu. Oh my god.
Alltså, att äta kebabi i bröd, det blir så kladdigt. Det blir alltid så kladdigt. Men det är det värst. För gott är det. Okej, så vi fick inte filma där inne, så ni såg inte så mycket när den väl tillagades. När man ser att de har grillat brödet här och kebabin var grillad. Och ja, de var väldigt god. Mm. Det var stort och gär. Du var hungrig idag. Mm. Okej, så jag har kladdat ner ordentligt nu, men jag ska käka lite till. Den ska Turbo Mom testa och sen så går vi till sista stället. Då står vi utanför sista stället, Balkan House. Och här har vi varit förut och det finns en anledning varför vi är tillbaka här igen. Och det är för att de levererar bra mat. Idag är vi här för kebabin och inte burken. Häng med in så testar vi vad deras kebab går för. Tjena. Hej, välkomna. Tack så mycket. Jag skulle vilja ha 2 stycken kebabi i bröd. 2 stycken kebabi i bröd? Ja. Med allting på, eller? Allting. Allting, ja. Äta här, eller? Ja, äta här. Får jag ställa en fråga? Är det där inne ni lagar kebabi och all burig? Ja. Så ni har sån kod till rummet? Ja. Okej, så det är så hemligt. De har alltså en kod till rummet där de lagar kebabi och burig. Alltså det... Det där är, då måste det smaka, om det är sån kod och lås och allting, då är det top secret, så det här ska bli spännande. Ja, så sist vi var här så testade vi då dessa burgen och de var otroligt goda. Jag hoppas att kebabin att den också levererar lika mycket, vilket jag tror. Ja, vi ska sätta oss ner så väntar vi på maten. Vad är speciellt med er kebabi här? Det är många som har rekommenderat att vi ska äta här. Kajmak och köttet. Är det kajmak och köttet? Ja. Vad är det som är speciellt med den? Kajmak är typ creme fraiche, men special de är från Balkan. Special kommer till Burek House. Ah, ni har det från Balkan? Yes. Direkt från Balkan. Och därför det är bästa kebabi i hela Sverige. Mm. Så det är test, Balkan-test. Urnonin Burek House, kebabat matamira najil svedin. Allting på, eller hur? Ja, allting på som allting vi brukar på. Ha. Okay. Med kajmak. Kajmak, lök, tomat, isbärssallad, vitkålssallad och gurka. Ja, vi kör allting på. Yes. Tack. Då sa de omständigheterna. Det här luktar gott. Alltså, wow. Brödet är mjukt och varmt. Luktar väldigt gott. De har rund kebabi. Vi kör nu. En gigantisk tugga. Mm. Brödet var lite mer krispigt. Kunna från de andra ställena. Ett eget bröd. Ett eget kebabi. Allting sker i det där rummet med koden. De sa att den här kajmaken är väldigt speciell, att den hämtas från Balkan. Ja. Jag vet inte om det är från Kosovo de hämtar den, men den är speciell. Det är det som gör att kunderna kommer ut också. Är det kajmaksåsen? Ja. Att den är tänkte väl, den kändes lite extra krämig. Du ser den här. Vi tar lite bröd för kajmaksåsen. Mm, jag förstår vad de menar. Okej, så här ser den ut inuti. Jag vet inte om jag filmar så mycket, men jag bara tog stor tuga. Kunde inte vänta. Nu snackar vi kvalitet. Det här var riktigt gott. Men detta var väl inte banjaluka kebabi? Nej. Eftersom den var rund. Ja, alltså ni ser ju här. Den är ju helt... rund som är helt vanlig kebabi. Mm. Jag ska käka upp den här och lite av Turbo Mom. Jag kommer inte få som de andra gånger, men jag kommer ändå lyckas på något sätt. Och sen så kommer vi ge er en ärlig review i slutet. Ja, sist var vi här för buräggen och nu är vi här för kebaben. Och det finns ju en anledning till att vi är här igen.
De sticker ut och de har ju väldigt många kunder och det är många av er som har tipsat att vi ska gå till Burek House. Det jag känner redan nu det är att brödet är också lite så här oljigt och krispigt. Och det här är inte banja luka cevapi utan det här är vanlig cevapi. Så nu har jag lärt mig något nytt och jag vill dela med mig till er. Så ska vi testa. Jättegott. Verkligen jättegott. Okej, så då har vi käkat nu på alla tre ställen och jag måste bara säga fy fan vad gott det är med cevapi. Om jag skulle välja ett ställe som jag tyckte stack ut lite extra så var det första stället, vad heter det nu igen? Västgrillen. Västgrillen. Jag och tyckte också att den stack ut. Det var brödet. Alltså, ni såg ju själv hur de lagade det, bageri och allting. De tillgjorde sitt helt egna kött och allting liksom. Men det var brödet som stack ut otroligt mycket, måste jag bara säga. Och också saftigt. Cevapi var också jättesaftig. Ja. Och jag tycker också att jag är mellan det första stället Västgrillen och Burek House. Jag tycker Burek House, de levererar. Det måste nog, om jag ska vara ärlig, så är det nog brödet som avgör lite grann från liksom Burek House. Eller det första stället vi åt. Men det är nog brödet för, jag vet inte, det brödet det var helt nyfärs, nybakat och det var bara verkligen något helt annat. Ja men det var direkt från ugnen, alltså ja. Det var kände. Och sen också att det var så här oljigt bröd ja. Som hade grillats på, jag vet inte, stekbordet eller vad det heter. Jo men i den ugnen där inne, ja men ja. Precis. Sen var vi på Burek och Cevapi-mästarna också. Ja. Och jag tyckte att det var jättegott men det stack inte ut. Alltså jag måste säga det är väldigt från smak till smak. Jag tyckte inte det stack ut så, wow. Ja, men håller med dig då. Västgrillen och Burek House. Ja. Och vi har märkt nu att det finns så många cevapi-ställen i Malmö. Det räcker inte med att bara gå till tre ställen. Och det är alltså, också en anledning till oss att äta mer cevapi. Ja, precis. Äta mer cevapi. Om man bara tar tre ställen, det blir orättvist för det finns så många bra ställen. Så det här är då del ett av Malmös bästa cevapi. Så vi kommer göra nu en del två. Som kommer komma efter den här videon där vi testar tre nya ställen. Och kommentera vilka de här ställena är för att samtliga av de här ställena som ni har sagt har vi varit på nu. Jag vet det finns betydligt många fler, det finns säkert tusentals ställen i Malmö men det finns några ställen som sticker ut alldeles extra som folket bara älskar. Så glöm inte att prenumerera på kanalen och kommentera stället du tycker vi ska gå till i nästa video. Ha det bäst så länge så hörs vi.